I den här videon visar jag dig varför du ska lägga ett ägg i ett glas och sedan skaka det. Se till att titta på hela videon till slutet om du vill lära dig det här tricket. För om du har hårdkäkta ägg är det förmodligen den mest irriterande uppgiften att skala dem. Men här är ett knep som du kan använda för att slippa detta. Du tar bara ett glas, som det här, det kan också vara en glasburk med ett lock. Fyll elden till en tredjedel med vatten, lägg ägget i den och börja skaka den. Efter en kort tid kan du se att skalet lossnar från ägget. I de flesta fall kan du bara ta bort det eller ibland är det redan helt borta från ägget efter att du har skakat det. Som sagt är det bäst att använda ett glas som kan skruvas igen, men om du inte har ett sådant kan du också göra det genom att hålla handen för öppningen så att vattnet inte skvättar åt alla håll. Om du vill skala flera ägg kan du göra det samtidigt. För detta behöver du en burk. Häll lite vatten i den och lägg sedan alla ägg i den. Om du har flera ägg måste formen vara tillräckligt stor. Nu skakar du den ordentligt igen. När du öppnar burken kan du se att en del av äggen redan är skalade och de andra är åtminstone så pass skalade att du lätt kan ta bort resten av äggskalet. Se till att du provar det här tricket. I videon kommer jag också att länka dig till en video som visar varför du ska kasta en diskmaskinstablett i toaletten. Om du gillade videon skulle jag bli väldigt glad över en tumme upp. Glöm inte att prenumerera på denna kanal och aktivera klockan så att du inte missar några nya videor i framtiden.